så vi starter med materiell bølge Olsen med den lave välkommen. Sen så bläddrar sig med fyra Amanda Valkesson. Och jag är särskilt två gånger jag är på Freja och är på Malabi. Han har valt att ha ridat. Nej, han har ätit i Malabi. Så jag klassar så riktigt den här staten här med Jörgen Kåren. Hon sitter i ljuset i året. Jörgen, varför är det?